Hallå allihopa och välkomna till lite GTA 5 här på min kanal. Idag damer och herrar så ska ni få se mig och min sliten köra race med våra tittare. Och det här kommer från en livestream som jag körde häromdagen på Twitch. Så vill ni följa mig på Twitch så får ni jättegärna klicka in på länken i beskrivningen och klicka på follow. För det är där jag är aktiv och det här har jag tjatat om i nästan varje video här nu, så att jag ska sluta prata om det. Men som sagt, det är en livestream, vi pratar med våra livestream-chatt så att ni förstår vem vi pratar med när ni inte hör en annan person. Som vanligt. Tycker ni om det här klippet så får ni jättegärna tumme upp, kommentera och prenumerera, så hörs vi i nästa. Nu rullar vi klippet. Hallå! Det är coola grejer, vet du. Sen får man ju, på Twitch, man får ju poäng för att kolla på min stream också. Det är det. Det frågar mig, jag har 24 230. Nu menar jag inte de poängen, miss. Nähä. Har du några sådana poäng? Ja. Okej. Du får ju poäng för att du tittar och är med på raids och så. Ja. Men det har ingenting med de poängen du pratar om. Det du pratar om, det är att man kan lyfta fram meddelanden och så. Jävla skit. Det är inget dyrt, så jag blir inte av med dem. Nej. Alltså nu ser vi ganska klart vilka som har custombilar till här och vilka som inte alltså, har det. Alltså seriöst, det här med att puttas älskar jag så jävla mycket alltså. Min kärlek till det, för fan ska jag tatuera en putt-race eller något, ska jag tatuera på min kropp. Okej. Vi är fyra pers här fram, alla samma by. Vad är det för någon då? Vad heter den? Jag har glömt bort. Jag ligger fucking sist! Det borde du veta om du har kollat på mina videos, men det har du inte gjort så. Ja, men jag pimpar ju den här i en video. Och du tror jag följde det på YouTube, eller? Ja. Kan man ju hoppas. Men jag tittar inte pimp-videos. Det är ju fett intens, ja. Nej, jag tittar inte på någon sån. Nej. That's not my thing of video, you know. Alltså, Emil älskar min rumpa, det är ett faktum, alltså. Sälj den till han. Vem du tjänar på det. Ska jag sälja den? Ja, så kan du köpa en ny data. Alltså, jag vill ju inte... Jag jobbar inte så liksom. Jag är inte en prostituerad. Det är... Lite gör det väl? Nej. Jo då. Fast en 20 är nog alltid en 20 liksom. Eller hur? 20 000 är alltid 20 000 liksom. Nu kommer det krockas! Nej, okej. Kremman bara glider förbi. Tänk om målet hade varit här. Schabba! Då hade Kremman gått och vunnit. Men nu var det inte så. Nu tog du tre varv. Ja, Emil. Du får skylla dig själv när du lägger dig mitt framför mig. Ja, din rumpa var också mysig, tänkte jag säga. Hej Mattebusis! Mattebusis in the chat! Ska vi ta det tredje gången gilt nu för alla nya som kommit in? Vi kör dubbelstream, jag kör på Twitch och vi kör på YouTube. Därför pratar vi med två chatter samtidigt. Det var där borde vi nästan som typ sätta fucking i titeln eller någonting. Jag orkar inte säga det hela tiden. Nej, men det är skitsamma. Frågar de så sa vi. Men jag personligen hade blivit förvirrad om man kom in och så pratar de med någon man inte ser. Alltså. De bara, vad läser ni det? Kan de ju fråga? Ja, men alla vågar inte fråga. De bara, nej men Krimman är farlig så jag vågar inte skriva en chatt. Ja, du tänker så. Tjena Mattebus, han hittar hit också, vet. Ja, för det är ju länkat till min beskrivning, förstår du? Du är professionell streamare. Absolut. Ska du vara med och lira, Matte? Ska du puttas lite? Hur mår ni då? Jag mår bra. Jag mår... Helvete, jag ber om ursäkt för att jag puttas. Egentligen inte, men vi säger så. Det låter bra. Jag är lite småtrött bara. Vad har du gjort idag? Jag har varit och storhandlat. Jag har inte gjort. Men hörru, vad gör du? Sen fick vi bära in allt också, så var vi på Ikea. Ja, jag har gjort mycket idag. Var du på möte idag, eller sket du? Jag har varit på möte. Gick det bra? Det behöver vi inte ta här. Nej, okej. Men bra gick det. Ja, det lät som det gick helt hotell. Vad sa du? 98% av mötet gick bra. Ja. Sen att du gav henne en käftsmäll, det är det. Det är skitsamma att jag förlorar mitt jobb. Ja. Men... Tar vi sen då? Ja. Jävlar vad vi puttar sig fram. Men det är bara för alla håller på att slippa och lägger sig framför och grej. Svamp, jag skulle inte mena, det var inte meningen att putta på dig då. Men när jag ville curbosta så kommer du lägga dig framför mig och så bara pip! Det blir ju så. Alltså freak, är du min chatt? Freak Emil! Ja, är du här? Gonna Emil! Varför ska han vara i din chatt för? Jag vet inte, han kan vara i din också. Nej, men var det någonting du ville ha? Ja, jag sitter och tänker på elvispen. Mhm. Ja, vi har köpt en elvisp. Är den tung?
Den är nice. Nej, men så vi tittar på en farlig simpel först för vi har gått sönder. Då kostar den 300. Mm-hmm. Så jag hittade en annan med typ som man fick en burk till och sånt här. Så den kostar 250. Så men då tar vi den med burk för då får du ju mer på pengarna. Mm. Så när vi kommer hem så packar han ju upp det här. Han, så när jag kom ut i köket. Han bara, alltså hallå, burken snurrar. Och han stod och lekte med den här elvispen. Uh-huh. Han testade farten och sånt. Han bara garvade och han hade skitkul. Alltså, ja. Som ett barn på julafton liksom. Ja, typ så. Vad blev det med en elvisp? På 250 spänn liksom. Det är bra det. Men man ska vara lättroad där i det. Kom igen! Gåsa! Nej! Tvåa kom du. Va? Tvåa kom du. Mm, ja, jag kunde ha kommit ett om jag var lite bättre på det här spelet. Han äter till och med avokado, usch. Avokado? Usch. Ja, nu ska man läsa det som avokadusch. Jag vet inte vad det betyder, men dusch är ju skitsövet. Duschbag. Ja. Timpa, slimpa, tjena! Är allt bra, eller? Har du käkat någon limpa i då? Dosan är trosan, nej. Åh! Reställ som en fucking gud, va? Upp, vad fan är detta? Och så nu lär vi hoppa. Och så sorry panda. Och så sprängs vi. Nej, och vi kör. Det här är ju så inte jag kört förut, tror jag. Nej, jag känner inte igen det. Ja, då tog jag nog rätt lista ändå. Hör så du? Ah, det svänger ju inte för helvete bilfatt. Allt bra med mig? Nej. Nej. Och svampen åkte ut. Nu händer alltså, någonting. Alltså jag måste ju köpa en hanken på. Vad hände där? Vad hände? Nu, timpa slimpa. Tack så jättemycket för din follow. Välkommen till, vad ska vi säga? Min lilla trollfamilj. Din lilla myshörna. Min lilla myshörna. Jag är bra med dig. Tack för din follow. Dags för 24 timmar stream. Nej. För att det fattas ju 45, 48. Jag vet inte hur många som fattas. Ja, alltså, min svåringa följare, hon gråter varje kväll. Sämst för att hon inte växer på YouTube längre. Mm. En gammal avdankad YouTuber. Ja, jag säger upp mitt liv. Jättegärna gå in och följa henne. YouTube.com/missliten. Jag går till mitt jobb och tar röv istället. Ja. Istället för att jobba med YouTube. Tack för det. Det är ni som har tvingat på att torra rövar. Jag kollade på pengar. Ett klipp här. Någon. Eller jag satt i en stream och de kollade på ett klipp från en annan streamer. Ja. Då sitter en tjej och säger att alla som inte subbar, alltså där betalda subben. Ja. De sitter och bara... Så de är typ dumma i huvudet för att de sitter och säger får gratis content utan att betala för det. Ja. Hon var seriös alltså. Hon var ju helt efter. Oj. Det är som hon typ ville tvinga alla att betala. Kolla. Ja. Bara, nu då är det som att jag ska säga de som inte donerar till oss, ni är ju dumma i huvudet. Ja, precis. Det är på den nivån liksom. Det är ju sjuka huvud som inte gör det. Ja, men det är som att vi ska göra det. Ska man upp här? Det är, då har man inte alla hästar hemma va? Nej. Det är sjukt. Tjena latis. Getis, fetis. Hur är läget? Oj. Kallar du precis getis fet? Nej, fetis. Ja, fetis. Nej, men tjockis. Fetis. Ja. Ja. Fet. Is. Fetis. Alltså, jag ligger etta och jag vet inte varför. Jag heller. Greg Storboy, han ligger tvåa. Han ligger precis bakom mig. Jag välte med lastbilen. När jag kom i mål på ett S och gav upp nu. Oj. Varför du inte köra på den lastbil bra med? Kan man sätta in pengar på ett S? Går det? I have no clue, my friend. Alltså jag undrar vad fan det öppnar sig min telefon för ibland. Du är spökar. Den är riktigt creepy alltså. Grimma ligger etta. Det gör jag, fast nu kommer oss... varför jinxar du det där, Latis? Gjorde du det där med flit? Vad fan, jag ska gå! Hej, Latis, förresten. Latis, varför skriver du så där för? Hej, Kimman. Nej, men kom inte du också. Jag är bakom dig. Ja, och jag märkte det. Du kör rätt in i mig. Ja. Jag åkte ut här i fucking wallrider när jag låg etta. Eller två typ. Kom inte håll på! Miss! Ja, men jag åkte faktiskt också. Vänta, där kommer jag ju ta checkpointen. Nej. Kanske. Oh, jo, jag fick den. Åh, jag fick den också. Allt planerat. Nej, men Latis, jag driver bara.
Hallå, jag driver ju bara. Lotus, kom inte med, jag kan inte det tjock. Hallå i stugan, Mr. Masarin. Nej, men det finns ju pengar man som gör det helt. Jo, men mig, jag vill inte fuska så, utan jag vill legit lägga in pengar som jag har betalat för liksom. Är det bra med Masarinen idag? Mår du bra? Denna Masarin? Masarin, har du käkat? Jag såg dina kompisar, eller dina släktingar i affären igen. Masarinen då? Ja. Oj. Jag såg hans släktingar då. Tog du bet på någon? Nej, jag gillar ju inte Masarinen. Men tog en tugga rakt av då? Ja. Och du gillar inte Masarin, det är ju nej, bland det bästa. Jag sa inte att jag inte gillar personer Masarin, men jag gillar inte Masariner att äta. Men hur kan du inte tycka om det? De är ju fett goda. Nej, jag kan inte äta. Jag tycker du får kolla upp dina smaklökar här. Ja, men det är ju mandel i botten. Ja, men det, då är det en helt annan femgång. Man är allergisk, va? Jag tål inte dina släktingar Masarin. Då tål du inte han heller. Jo. Jaha. Alltså, Miss, ska du gå och vinna över mig? Jag får göra det någon gång. Eller? Are you for real, bro? Det vet jag faktiskt inte. Tror inte det är mig. Ah, Atlans. Bara bra med mig. Härligt att höra. Nu snyftar han. Han blir ledsen. Mig. Åh, Masarin ska torka dina tårar. Jag vinner över Grimman, då. Bara för att Latis jinxade så jäkligt. Jag låg etta hela tiden. Latis är elak. Äntligen kan man köra en custombil. Åh, oh, okej. Okay. Alla köpta Masariner innehåller dessutom inte mandelmassa. Är du det där, Miss? Nej, men det är de jag hittar som innehåller de mandel. Ja. Oh. Mandelmassa är gott. Alltså, mitt spel rycker lite, men TS verkar funka bättre än Discord i alla fall. Det har vi kommit fram till. Eller? Sade du? Börjar jag lagga bara för det? Nej, det gjorde du inte. Jag koncentrerar mig, så hör du inte vad du sa. Alltså, TS verkar funka bättre än Discord i alla fall. Ja, du har inte laggat en enda gång sen. Men buskjävel! Det här racer jag kört. Jag sladdar på den busken då också. Nej, vänta. Nej, det här är inte. Glöm inte, om man vill stödja mig så kan man swisha mig på 07. Nej. Man alltså, kan swisha mig så kan det gå till min data. Din data är bättre än min. Och vad jag skulle säga nu? Nu tappar helvete jag. Helvete du. Just det var det jag skulle säga, Miss. Ja. Att det var lite dumt att testa nu när jag har gjort det där med hårddiskarna också. Då kanske disk skulle funka bra. Nej, men det gjorde det ju inte. Jag kände att du laggade innan. Ja. Du laggade ju innan i okay. Discord. Jag var nästan klar med wallriden, så tror du inte jag åker ut då, eller? Jo, det tror jag. Jag blir så fucking less på det här spelet ibland. Varför tycker ni om att kolla på det här, gott folk? Kan ni ge en anledning i chatten? Kan jag inte få spela TV istället och ha så mycket tittare? Eller det brukar jag fan ha, men... Det är så roligt. Jag stod typ tittarrekord, vad var det? En måndag klockan 1, va? Ja, på eftermiddag, ja. Ja, helt jävla otroligt. Nu satt vi med 30 tittare. Ja. På Tibia. Vad har du nu? 20. Oj, och det är GTA. Ja, på en fred. En Twitch. Ja. Men alltså 20, det är jättebra. Det är inte det, men... Helvete, vilken jävla fart jag hade här. Och jag blev helt timme. Det var liksom rätt chockerande att man hade 30 tittare på TV en måndags eftermiddag. Bara. När folk ska gå i skola och jobb så. Min data är fortfarande värre än din laptop. Även om min är stationär. Are you sure about this? Ja, jag tittar ju späckigt vilken temperatur jag har i min data. Ja. Och min data, eller mitt moderkort, säger att det är uppe på 115 grader. Så jag måste ha ett nytt moderkort. Men bara för att det är varmt, Miss, så behöver det inte betyda att du det har en dålig dator. Nej, men 115 grader. Mm. Då är det något som inte stämmer i datan. Vill du väl lämna? Undrar om man ragequittar. Hashtag ragequitt. Skrev man det i din chatt. Oj. Upp, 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 upp. Så mig, jag behöver ett nytt moderkort. Vad har ni gjort idag, chatten? Skriv. Vad har ni hittat på? Vad har du gjort idag, Kriman? Jag vaknade väldigt sent, för jag var uppe väldigt länge i natt. När vaknade du? Det var klockan 2, tror jag. Sen... vad gjorde jag? Vad har jag gjort? Jag spelat och sen har jag varit nere och hjälpt min bror lite, va? Eller hållit hans sällskap i kiosken han jobbar på. Ja. Det är typ det jag har gjort. Härligt. Min dag har ju bara börjat liksom. Ja. Nice, nice. Vad tycker du om banan då? Jag tyckte om denna. Ja, den var rätt nice faktiskt. Den ligger på fjärde plats. Ja, jag ligger right behind den. Det gjorde han mig.
Jag gick och la mig vid 2:30 och satt han uppe. Alltså jag spelade inte Tibia natten faktiskt. Du stängde av Tibia när jag stängde av eller? Ja eller nej, alltså de håller ju på med dumma sig med den där tasken. Jaha. Men jag loggade ut när det inte var någon som ville tanka den längre. Men sen låg jag bara kolla serie faktiskt. Det fläck låter som ett elaggregat. Nice. Har du gått in i mål det? Ja. Fan vad jag förlorade placeringen nu då. Bara för jag åkte ut i wallriden en gång till. Åkte ut i den 2 gånger nu. Och Gregor! Greggeboy! Greggstor! Hej best boost Sweden. Ja, jag snurrar lika som Gregor men jag kom in i mål för han ändå. För att jag bara blev lite skalbar. Banan är äcklig. Alltså, samtidigt som du gick in i mål. Vet du väl? Bara för att du inte är så duktig på att köra bil så behöver inte banan vara dålig för det.